Musik. Boom, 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 boom. Ich bombardiere das. Det var inget. Okej. Min brors glasögon från H&M. Riktigt snygga. Jag borde köpa dem. Nej, ska jag. Jag har andra. Från tjejavdelningen. De är också från killavdelningen. Men de är snygga på mig. Okej. Just det. Idag ska jag göra en sån där YOLO swag översättning simpel grej. Jag vet inte vad jag ska kalla den. Vi får se om några månader. Eller när jag är klar med videon. Okej. Det är 7 olika stycken. Ja, jag kommer rekommendera när man ska se det. Ja. Let's begin! LOL. Funkar inte, ser ni? Nej, nej. Ja, vidare. WTF. Det betyder... What the fuck? Det är typ... Vad fan? Typ... WTF... WTF... Datorn paja. Typ. Fan, datorn paja. Eller något. Alltså det är något med mitt röst. Wow, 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 wow. Förlåt. Tjubre. Samma sak som hej, fast coolare. Ba, butch, ba. Tju, alltså tju. Alltså tjugraben, så står det till. Vidare till nästa sida. OMG! Oh my god! Lika med. OMG. Oh my. OMG. Ser man OMG eller OMG eller ser man OMG? I don't know. I alla fall. Oh my god! Eller, oh my god! Som typ stockholmare säger. Fast i Göteborg där jag bor, då säger man alltså börja. Oh my god! Det var bara kul att säga. Nummer 6. Näst sist. 6. Eller som min bror gör. 6. Jag vet inte vilket håll ni ser det här nu. Men ja, visst. Sex. IRL. In real life. Alltså det borde heta ITRL. Alltså in the real life. Vadå in real life? Ah, ja. Det betyder i alla fall i riktiga livet. Det betyder i riktiga livet. Alltså, IRL alltså. Du borde varit i IRL. Eller så ser man. Du borde varit i riktiga livet. Jag vet inte vem som säger så. Det måste finnas någon. Visst. Sist. But not minst. WB. WIB. Whip, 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 whip. Gissa en gång, snälla. Lika med. Welcome back, sir. Eller egentligen bara welcome back. Men jag gillar att se det lite. Med lite mer stil, alltså.
eller lite coolare musik typ. Ja, det var tre låtar alltså. Hoppas ni gillar dans. Hur lång blir den här videon? Hoppas den blir så lång som möjligt. Så att ni får tråkigt. Alltså, vilken färg ska man skaffa bil? Jag tycker gul. Alltså, då kommer ju de små barn liksom ha sån hashtag på sig för att alla slår ihjäl varandra när man åker förbi. Det skulle bli alltså kul med hashtag på händerna. Eller? De klickar ni hörde, alltså, under, någonting som låter här. I don't know. Men i alla fall, om ni gillar den här videon, publicera, gilla och kommentera och tryck tummen upp. But if you don't like it, tryck tummen ner. But if you love it, tryck tummen upp eller ner. Ni kan publicera typ typ där eller? Och så kan ni typ gilla där. Och inte gilla där. Och så kan ni kommentera liksom dra upp skärmen liksom. Och där är kommentarerna. Liksom. Liksom. Fattar ni? Alligator. See you later. Vad är det för klick? Jag fattar inte. Kolla. Håll Sverige ren. Nej. Vilket håll är det? Där. Nej, där. Ja, man känner det. Men det känns mer så här. Ja, men skitsamma. See you later. Alligator. See you later.